Hallå? Hallå? Ja, hej. Marie, jag Ja. hör dig. Hör du mig? Ja, hej! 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 Det var kvart i, va? Ja, Precis, kvart i, kvart i. det ser ut som att Majstor är inne. Jonas då? Hittar inte han in, kanske? Eller? Hallå? Fan. Henrika! Marie-Louise! Är någon som hör mig? Jävlar. Hallå! Ja, annars får vi köra i alla fall, liksom. Hallå? Ursäkta. Ursäkta. Maestro. Ja. Hej, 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 hej. Ditt ljud är av. Maestro, ditt ljud är av. Ljud av. Du måste Hur sätta ljud på av? mikrofonen. Ser du maestro? Ja, jag ser Hör ni maestro, mig men nu han har eller? inget ljud på sig. Hör ni mig nu? Det går säkert jättebra för er. Jag hör inte ett jävla skit. Men Jonas är inte inne eller? Han verkar inte ha kommit in. Nej, då får vi köra utan honom. Ja, vi börjar direkt. Oj. Jaha, ja. Förlåt, får jag bara... Jag är riktigt i fas. Jag har inte... Jag markerar idag lite, om det är okej. Okay. Ursäkta, va? Jag är lite... Hör du mig? Hörs jag? Jag hör dig. Ja. Då kör vi då. Värmer ni upp eller försök? Vad sa du? Va? Då kör vi då. Marie-Louise, är du med? Vänta nu, var sjutton är vi? Vilken siffra? Jag ser inte ens. Nej, men vad har hänt nu? Nu har han fastnat eller? Nej, är det något fel? Hallå, Ja, maestro? sjunger ni eller? Inte Jag hör fastnat. ingenting. Jag vet inte var jag är heller. Jag förstår liksom inte. Nu då? Nej, nu finns ingen Nej, glas. nu är du helt borta. Jaha, Förlåt, vad händer nu? Peka på mig. Marie-Louise sjunga. Nej, jag pekade inte på dig. Jag pekade bara mot i luften, du vet, mot datorn. Ja, det får bli två vuxna och två barn. Det hörs ingenting. Nu hör jag ingen av er. Sjunger ni eller? Nej, jag skulle inte sjunga. Jag säger till Marie-Louise, hon hörs inte. Henrika, ska du sjunga så där? Alltså, vad är problemet? Alltså, jävla amatörsångare! Vi hör dig. Tänk att man ska behöva vara den enda jävla professionella i alla jävla sammanhang! Älskling, har du mutat mycket? Va? Vi hör dig! Jag hör dig, älskling. Thank you.